Ja, Hampus Forsling, det blir tre nya viktiga poäng hemma mot Kristianstad. Hur känns det? Ruggigt bra, givetvis. Tre viktiga poäng in på kontot här inför slutstriden. Så att, ja, det är ruggigt skönt. Hur bra var ni idag, tycker du? Nej, det var väl inte vår bästa prestation. Jag tycker att vi är lite stela där ute. Vi pratade om det också i paus och vi håller lite hårt i grejerna kanske. Sen efter vi får 2-1 där i andra tycker jag att vi kommer upp rejält och trummar på ordentligt och verkligen tar över. Och sen i tredje blir vi lite väl passiva kanske och släpper in dem lite enkelt i vår zon. Men vi lyckas reda ut det, vilket är en väldigt, väldigt styrka givetvis. Du har fått ett lite fighting face här också. Så. Ja, jag åkte väl in i någon lite sådär. Men ja, det har väl till. Han du blev förbannad när de fick in sitt 2-2 mål innan du förstod att det skulle bli bortdömt? Ja, jag hade syrgas, så hade jag behövt. Så att jag förstod inte riktigt vad som hände. Jag gick upp på min back där och sen damp pucken ner. Jag såg bara att de jublade och hade ingen aning. Jag hörde att vårt bås var rätt upprörda på att det var en handpassning. Och, vilket det visade sig vara. Jag har inte sett situationen än, men det stämmer säkert. Så här direkt efter matchen är det svårt att tänka på nästa match kanske, men ett derby mot Västervik på onsdag? Ja, alltså givetvis är det väl en match man ser fram emot. Man kollar schema och vet att Västervik är hemma. Det ska bli riktigt roligt, men än så länge är väl inte tankarna där. Man får slappna av lite också.